Det går en berättelse i modern tid. En berättelse om tusentals kvinnor och män som tappar livsglädjen och aldrig fann han åter, fast hur den än försöker leta ettan. Den försöker leta ettan i influensarens Instagram-feeds. Den sökte ettan i yogaställning på sopbrädor och försöker leta bland mikrobryggeriernas olika ölutbud. Men ingenstans fann den. Den får och leta på olika resor. På stadsresor och ruska resor till Lappland och till Medelhavsöen. Med och med den leta desto längre bort försvann lyckor. Kraftbiran börjar bara smaka och pissvattnet och höstlöven flöjt ihop och vart i en enda brun sörj. Så vilka var till dessa olycksdrabba individer? Det var den som lämnade utan biljett till Gambemark.